just det. Ja, nu blir det soundcheck. Sjung med nu allihopa. Åh, vad härligt. Som en härlig gudomskälla, är rik och mäktig djur och skor, är den kärlek och sanning som i Jesu hjärta bor. Nu kommer vi in, vad har han gjort? Jo, han har öppnat pärleporten så att jag kan komma in. Komma in i himlen genom blodet har han frälst mig och bevarat mig som sin. Är det fantastiskt när alla under? Prövningar vi möta få, som vi ofta ej förstå. Herrens vägar när han önskar att vi himlen skola nå. Sina barn han lever här, genom sorger och besvär. Vi förstår hans vägar bättre och vandrar. Stop!